Presenter som ska slås in. Samma gran som förra året. Samma gran. Lika fin. God morgon. God morgon. Ni ska tävla. Ni får här och var ska vi, pappa? Nu ska vi köra till Höken och sen ska vi köra till Helmut och kyrkogården och tända ljus. Hallå du. Hallå. Det här är julafton. Ja, varsågod. Nej, men kom in. Det är dumt att gå, så det är. Ja, men han skulle inte vara hemma. Ja, vad ska ni? Det. Han skulle väl... Nu, fick du. Hej då! Hej då! Du är med på film. Jag ska god jul! Trevligt träffas, god ja. Jul! Ja, samma. God jul! Vem är det som ligger här? Min farmor. Ja. Vad ska vi? Vi ska till Kjell, va? Kjell? Ja. Hallå, hallå! Hej! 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 Den ena inspelningen är när vi sommar spelar vi i Hembygdsparken i Hässleholm. Så den ena skivan är därifrån kan man säga. Så den ena är ju nu, vi var i Höganäs och spelade på ett ställes jularbitar bara. Så det är bara en med skiva med bara jularbitar. Jaha, ja det är bra. Mm. Det tycker vi om. Ja. Nu ska vi tända ljus på morfars grav. Det är antagligen som det har blåst ut. Då är vi hemma. Blir det någon mat? Ja. Blir det någon mat? De kör aldrig med Volvo. Mm. Och sen var det var då en finne det som körde den fordonskort. Suga mig. Va? Nej, jag äter inte så ofta. Var ska vi någonstans nu? Ska jag till Gerda Lasse. Mm. Ska jag göra mig lite paket. Vad är det i paketen? Det är rökad korv. Vad gör du? Tycker du det? Jag ska tycka, ja, men man måste ju jobba. Bara säg god jul. Tackar, tackar. Hallå. Hej till. Det var länge sedan. Det var länge sedan, ja. Ja, med dig. Gjorde bara. Steg in. Ska vi det? Alla läsa också. Det är vanligt. Följ med det. Nej. Det gör vi. Tack för kom. Ja, tack väl. Ja, hej då. Hej då. Och tomten. Det var de som behövde en tomte va? Mm. Ja, för det går inte. Jag hade vattnet kokat så får jag hälla det där igen. Mm. Sätt det. Ta det bra ut. Ja, titta upp lite mer bara så vi får med lite ansvar och lite bättre. Nu är jag ingen lyda på. Nej.
Ska vi ta en dam som heter Nelly? Nelly? Nelly, ja. Mm. Nils. Mm. Ja. Hallå! Vad kul! Hej du! Hej! Hej, vad heter du? Nelly, säg. Matta. Nelly. Nelly heter dig. Håll kvar. Lukas, god jul. Ska jag göra mig bra? Ja, då har du varit helt snäll. Se på dina händer. Ja, hello kids. Under lindrar dig hem längtans kvar. Don't think about you. The garrations are red, only green. Daniel, vilken färg ska du ha? Vilken färg? Daniel. Ja, det är Vilma. Jag kan hjälpa dig att förklara. Vind bak. Vilma förlorar. Vi kör igen. Mamma, varför gör du så jag? Det är bra, för den så visste. Tacka! Försök nu dricka. Har du fått den till halsen, mamma? Alltså, du får inte skratta. Ska Emma börja där borta och slå? Samma som Gaspa. Det var inte så bra skapat. Hur förklarar du det? Hallå. Du kväll. Tomten sitter här. Gå in. Här tomten sitter nog där borta. Där. Ska titta där. Det är en riktig aspirant. Riktig Lisa aspirant. Du ser. Fick ett eget paket och äta upp snöret på. Wow. Jag får läsa det på lånen. Den slag! Oh, mamma, titta! Oh, wow. Ja, den är så liten ju! Ja! Det är så konstigt, hör mamma? Ja, wow! Nej, jag har inte ätit. Men då tar jag ut den då. Vad har du i din salmonta? Den har jag ätit upp den. Titta, du ska titta i kameran. Så, nu tittar vi i kameran. Nu tittar vi i kameran. Sätt den när jag ska gå. Har du tagit dig själv med hem nu, Vilma? Nu är klockan inte så mycket, så ni kanske vi kan fixa om. Jag har telefonen. Tack så mycket för hjälp. Hej då! Tack för hjälp. Hej då! Jag fattar inte vad det var för något. Det är först och främst. Det är ett inköp. Vilma går upp när hon såg iPaden. Mm.